In pit. Go, Mammoth. In pit, you are sitting in worst position. Kan man få sitta där? Titan, kvar pit. Jag har lite längre, ingen aning. Va? Jag har inte hört den här, vänster. Oh my god. Var är den? Den är på kroppen, nej, det är ju för sent. Det låg i kroppen! Alltså det är fruktansvärt. Oh my god. Vad gömde det? Vad ska man jävla tajma? Och chansen! Jag var två värmepelare! Ja. Den var ju där, men hörde ju såg den än. Åh, tjejse, har ni inget ljud? Ja, men den var ju i kroppen. Ja, men den var ju i kroppen. Åh, herre jävlar. Åh. Oh.